Vi måste prata hållbarhet. Det är en sån här global megatrend. Fler och fler får upp intresset för hållbarhet och även så när det kommer till investeringar. Men problemet är att det är svårt att navigera sig. Det finns jättemånga olika verktyg idag att använda. Men jag tänker att man någonstans måste börja med att förstå varför och lite förhållningssättet till just hållbart. För det första så är ju så här, hållbart ett så brett ord. Det är ett så brett begrepp. För någon är det fokus på miljö, någon annan är det jämställdhet. En tredje så är det påverkansarbete för att förbättra sociala förhållanden. Så att hållbart omfattar ju allt det där. Och det är fortfarande det som är hållbart. Men jag tänker att det första, om man nu vill investera mer hållbart, är att definiera för sig själv vilka är mina hjärtefrågor och varför tycker jag att det här är så viktigt. Och sen den andra är den här att välja bort eller att påverka. Jag tycker att den har ibland inte riktigt blivit nyanserad. Många tänker spontant att man vill välja bort, ta bort de icke-hållbara bolagen. Och då blir det spontant sådana saker som fokuserar på fossila bränslen eller väldigt icke-jämställda bolag. Om vi nu tar bort dem, vi investerar inte i dem, så investerar jag mer hållbart. Så resonerar många och många är ganska nöjda med det också. Men jag skulle vilja nyansera det lite och faktiskt att man själv bestämmer hur mycket man vill påverka versus plocka bort. För at the end of the day så är ju börsen en andrahandsmarknad. Så om du inte köper någonting, ja, då är det ofta någon annan som gör det. Så att bara välja bort kommer ju inte nödvändigtvis göra att världen blir mer hållbar, utan bara dina pengar. Men med det sagt är inte det fel, för att varje 100-lapp som du inte investerar i någonting fossilt kan ju faktiskt investeras i någonting förnyelsebart. Så att välja bort har en positiv effekt, men det är inte alltid att man får sån extrem positiv effekt som en del vill uttrycka det. Och faktiskt så tror jag att det största arbetet kommer att ske där det påverkas. Där det är ohållbart idag att få de företagen att svänga över till att bli mer miljöanpassade, bli mer jämställda, få bättre sociala förhållanden och alla de andra faktorerna som är viktigt. Så att för det första ha klart för sig själv vad betyder hållbarhet och sen för det andra hur mycket vill jag vara med i påverkansprocessen versus hur mycket vill jag aktivt välja bort idag bara för att ta bort det. Och det finns lite verktyg. Jag tänker att vi ska ta och kika på våran fondscreener där du kan faktiskt välja mellan fonder. Vi har ungefär 1500 olika som man kan välja på och det blir spontant och väldigt många. Men ett exempel då, om man vill välja bort, så har vi faktiskt numera möjligheten att sortera på fonder som har ett lågt koldioxidutsläppvärde. Så här har vi en enkel flik där du faktiskt kan kryssa i, så får du ner fondantalet på alla de som har just låg CO2, alltså koldioxidutsläpp. Det här gör ju inte att världen kommer att få mindre koldioxidutsläpp. För som sagt, bara för att du inte investerar i det så är det fortfarande, existerar ju företagen och släpper ut koldioxid. Men för någon kanske, man kan ju fortfarande känna att det är otroligt viktigt att mina pengar inte går till icke-hållbara ändamål. Då är det här ett jättebra verktyg att faktiskt sortera ner. Och sen så kan man ju fortsätta då snäva ner det vad det nu än är du letar efter. Är det en globalfond, Sverigefond och så vidare. Sen har vi också möjligheten att plocka bort enskilda sektorer och områden som du tycker är viktiga. Vill du inte att dina investeringar ska innehålla till exempel palmolja, då kan du sortera bort det. Vill du inte att det ska innehålla försvarsindustri, för att du inte tycker att det här är någonting dina pengar ska vara engagerade i. Och tobak. Då kan du enkelt här sortera ner och sen så såg vi att fondantalet minskades när vi sen drog bort de här. Och är det någonting som är oklart så har vi såna här frågetecken där du får lite mer svar på vad det är faktiskt just det filterverktyget gör.
Det här är ju Morningstar som plockar in massa datapunkter med hjälp av dels verktyget Sustainalytics som gör dels då en screening på koldioxidutsläpp, dels då vilka olika sektorer som ingår i fonder och sen finns det också ett ESG-arbete som då sen ges ett betyg på 0-100 där ju högre är mer hållbart ur ett ESG-perspektiv då. Så det finns massa verktyg. Och de här är ju bra för dig att hitta fonder som passar just din kompass när det kommer till hållbarhet. Men det börjar ju någonstans med att du först besvarar de här fundamentala frågorna. Så som varför tycker jag att det här är viktigt? Varför vill jag att mina pengar inte ska vara i icke-hållbara? Eller att de fortfarande kan vara icke-hållbara men att de ska aktivt påverkas till att ställa om sina affärsmodeller. Ja. Så att hållbarhet, det här är en global trend. Det här kommer ju att fortsätta. Men det tåls att diskutera. Och framförallt tåls det att man själv gör ett beslut. Och någonstans också är öppen med att andra tänker annorlunda än vad kanske du gör när det kommer till hållbarhet. Det betyder olika för oss alla. Så därför är jag också lite nyfiken på att höra just vad det betyder för dig. Lägg gärna en kommentar här nere i kommentarsfältet. Vill du aktivt välja bort eller är du en sån som fokuserar mer på påverkansarbetet och förhoppningsvis kan få det att ställas om framöver? Eller tycker du att det här är totalt ointressant? Så jag är jättenyfiken på att höra vad just du tänker när det kommer till hållbara investeringar. Med det säger jag tack för mig. Vi ses igen framöver.